13.77. Tabellen visar en linjär modell för människans maximala puls vid olika åldrar. Ålder år. Vi kan kalla den för x. Så x där. Och y där. Så om man är 16 år så har man max 204. Det är 3288 och sen plötsligt när man är 67 det blir mindre och mindre då. Mindre och mindre. Så vi antar att den upptar. Det sjunker. Så k måste vara negativ. Men vi ska lösa k. Alltså y2 minus y1. Det blir med x2 minus x1. Vi får bestämma y2 kanske. Så har vi 188 minus 204. Dividerat med 32. Där vi började med 188 så vi måste fortsätta den punkten. 32 minus 16. Och då får jag här nu då enligt min miniräknare så negativ 16 där. Oj, 16, negativ 16. Det där och 16 där också, 32 minus 16 är 16. Så vårt k-värde är minus 1 som vi har förutsagt. Det skulle vara negativ därför att det går ner. Det vill säga att y är lika med kx plus m. Så tar jag en annan penna. Så har jag. Jag kan använda den här punkten. Så har jag 153. Som min y är lika med k som är negativ 1. Multiplicerar med 67 plus m. Så har jag negativ 67 plus m. Lika med 153. Har vi positiv 67. Positiv 67. Så har man pulsen från början. 0. 12. 220. När man är liten. När man är nyfödd så har man 220. Så har jag den här modellen då. Det här är min modell. Y är lika med negativ 1x. Alltså på grund av den där. Plus 220. Då är 50 års ålder. 54. 44, förlåt. Det är 44. Så har jag y är lika med negativ 45. Plus 220. Då pulsen måste vara enligt den modellen. Så har vi negativ 45 plus 220. Här är jag 175. Pulsen ska det vara 175. Maxpuls är det. Slags per minut. Slags per minut.